Jag har tagit mig friheten att lyssna på Fördomspodden, avsnitt 10. Det var Kristdemokraternas partiledare Ebba Busch Thor som intervjuades. Om sin utbildning i Livets Ords friskola säger hon så här. Du önskar att du inte hade gått i Livets Ord grundskolan? Nej, jag önskar att jag inte fortfarande skulle få så mycket frågor om det, eller att det skulle finnas så mycket förutfattade meningar om vad jag tycker och tänker beroende på vilken skola jag har gått på. Så alltså, ingen risk att man tror på kristna dogmer efter att man har gått en kristen utbildning. Du tror på riktigt att Adam och Eva var de två första människorna? Ja. Aj då. Nu är det ju tyvärr så här att evolutionsteorin står i konflikt med föreställningen om Adam och Eva, eftersom den teorin säger att människan har utvecklats i grupp i små steg över lång tid. Visst, det finns en historisk kvinna som är släkt med alla nu levande kvinnor, en mitokondrie Eva. Men vem det är tenderar att variera över tid. Så det blir alltså en etta i biologi. Eller F. Eller IG. Eller vad nu tusan underkänt betyg heter nu för tiden. Grattis Ebba Busch Thor.